Här träder Charlie Grönvall fram med Lotta på Lisberg, lyckan i sändning. Lotta på Liseberg är i full gång och gör stor succé hemma i tv-sofforna. I måndagens avsnitt står kändisbarnet Charlie Grönvall på scen, nämligen Nanne Grönvalls son. Det är första gången han är med i Lotta på Liseberg. Lotta på Liseberg är i full gång och som varje måndagkväll sänds det live på TV4 med programledaren Lotta Engberg, 60, i spetsen. I kvällens avsnitt av det omåttligt populära allsångsprogrammet träder kändisonen Charlie Grönvall, 33, fram i Lotta på Liseberg. Charlie Grönvall i Lotta på Liseberg, här träder han fram. Charlie är nämligen ett välbekant ansikte för många, men kan kanske vara något svår att placera. Känner du också igen honom? Hans mamma är ingen mindre än schlagerdrottningen Nanne Grönvall, 61. Under måndagens Lotta på Liseberg är han på plats och uppträder med bandet Noise, som till hösten är aktuella med en konserthusturné. Punkt. Framträdandet på Lotta på Liseberg är Charlies första gång på Lisebergscenen. Men han är inte helt främmande för allsången. Redan förra året var han med i SVT:s Allsång på Skansen där han uppträdde tillsammans med mamma Nanne och Jessica Andersson. Charlie Grönvalls musikaliska karriär slog igenom för 7 år sedan. Charlie har nämligen gått i mammas fotspår och satsat helhjärtat på musikkarriären. Charlie slog igenom i Idol 2016 då han lyckades skärma tittarna till en tredje plats. Sedan Idol har han varit ute på turné med sitt band Bracelet och synts till i flera olika musikaler. Bara det senaste året har vi sett honom i musikalerna Noise och Hair där han har gjort stora framgångar. När Hent pratade med Nanne i höstas berättade hon om sonens framgångar. Charlie spelar ju i musikalen om Noise i höst och i musikalen Hair i vår, samtidigt som han arbetar som förskollärare, sa hon då. Vi har även sett mor och son tävla tillsammans i förra säsongen av succéprogrammet Obidoo. Det var superkul att tävla ihop med Charlie. Vi är ju båda sådana att vi mer går in i det för att det är roligt. Karriären går minst sagt som en dans på röda rosor för Charlie just nu, men även privatlivet tuffar på som bara den. För bara en månad sedan kunde Charlie och hans fru Veronica välkomna dottern Celeste Grönvall till världen. Hent har sökt Nanne Grönvall om en kommentar.